Välkommen tillbaka. Då ni börjar öva S-ljudet kan ni börja med att öva att lyssna hur det låter i ord. Det här kan ni till exempel göra genom att säga ord högt för barnet och be barnet lyssna efter om det hör S-ljudet eller inte i orden. Prova så här. Sol och kossa. Kan du höra S-ljudet i de här orden? Ja. Bra. Ni kan också säga ord rätt eller tokigt och be barnet avgöra hur det lät. Nu ska jag säga pussel och du får lyssna noga om jag säger det rätt eller tokigt. Puttel. Var det rätt eller tokigt? Tokigt. Precis. Ni kan själva hitta på flera ord att öva med. När barnet har lärt sig att känna igen hur S-ljudet låter kan ni gå vidare till nästa video för att hitta S-ljudet.